Jag heter Stig Engström och är grundare och driver idag verkstadskoncernen Enkon i Strömsund. Att jag började bolaget i Strömsund är ganska naturligt eftersom jag är från kommunen och har varit här hela min uppväxt. Det är väldigt bra att driva bolaget i Strömsund därför att det finns en väldigt lojal personal. Det har aldrig varit problem att hitta den personal du behöver heller. Dessutom finns ett löneläge och kostnadsläge som är betydligt lägre på andra platser. Jag hittar bra med lokaler och det finns gott om plats att bygga mer om det skulle behövas. Det finns den infrastruktur som kan behövas. Vi har bra fraktförbindelser. Vi tappar sällan mer än timmar emot att man skulle vara lokaliserad på en mer tätbefolkad plats. Utöver företagandet så är jag ju en friluftsmänniska och har varit det sedan jag föddes. Och därför trivs jag jättebra i den här delen av Sverige där man kan, när som helst är det väldigt lättillgängligt att komma ut i skog och mark och jakt och fiske, snöskoter och vi har massor med fin snö. Och på somrarna finns det givetvis andra aktiviteter, allt från bärplockning till fiske. Men för mig är det givetvis jakt i all form och det börjar redan i augusti och så fortsätter hela hösten. Därför vill jag definitivt heja på Strömsund för att det är den plats jag vill leva och bo på även i framtiden.